Adina 12 år sitter och chattar. På chatten pratar hon med en tjej så i samma ålder och Alice som är jättetrevlig. Alice föreslår att de ska ses hemma hos någon av dem en eftermiddag. Kul, tänker Adina, men samtidigt blir hon osäker eftersom hon aldrig har träffat Alice förut. Kul, men samtidigt så. Hon har ju aldrig träffat Alice. Hjälp Adina, hur ska hon göra?